Så jag tänker bara, jag kommer inte prata så himla mycket utan jag tänkte bara visa vad allt är. Nu har vi pratat väldigt mycket om ta relationen först. Förlåt, det var inte... Ta relationen först och bygga upp grunden i hästen innan man specialiserar sig och fokusera på de här 4 träningsområden. Är någon som kan berätta för mig vad är de 4 träningsområden? Online, liberty, friridning och precision. Och det som jag tänkte visa nu, och grunden till att vi hade Harald här inne för att visa lastning och sånt. Det är för att visa vad leder allt det här till. Vad är det bra för? Varför gör vi det? Och det tänkte jag visa här med min topphäst Cash. Som är en korta vallack på faktiskt 16 år nu. Och han är ganska gammal men han är som ung. Och han är en väldigt, väldigt trevlig häst. Så jag kommer att visa lite vad allt det här online, liberty, freestyle, friridning och precision det leder till och vad det på sikt ska se ut. För det är många som har en uppfattning om att natural horsemanship är det här flummiga, vi är alltid bara snälla mot hästarna och vi rider bettlöst, sadellös, klädelös, vi är 100% naturliga och jag tänkte visa lite att det faktiskt inte är grejen med natural horsemanship. Grejen med natural horsemanship det är att man har ett oerhört starkt band med sin häst. Man har en hälsosam lydighet så att hästen lyssnar och förstår och svarar positivt på din kommunikation. Och till slut får en sprudlande entusiasm. Och det är det jag tänkte ville visa här med Cash. Fast nu ska jag först bara ha honom lite avslappnad här. Så som ni kan se så rider jag just nu med precision. Jag rider med lite kontakt i bettet. Jag rider med en fin samling. Jag rider väldigt noga med hur jag vill att han ska röra sig. Och så kan jag säga så kan jag släppa dem här. Och så kan jag säga nu vill jag att han ska lyssna på min kropp. Så jag säger jag vill gärna att han går till tunnan där. Och gör han inte det så ber jag honom flytta sig. Så jag vill att han ska lyssna på min kropp och gå till tunnan. Utan att jag behöver styra honom. Så jag gör det så att jag ber honom flytta sig. Och ha koll på, nu vill jag gå till den tunnan. Går han förbi den och inte tänker alls så säger jag hej, vi skulle faktiskt ditåt. Så jag flyttar hans rumpa undan. Nu ska vi se om han tänker åt tunnan. Aha! Så på så sätt förbereder vi dem freestyle utan att ha kontakt med tyglarna till att få hästarna att tänka. Till att tänka i vad är det människan vill gå och vad är det vi vill göra. Det är det som är grejen. Sen är det ju så att kunna flytta hästens framdel med den ena tygeln, eventuellt med den andra tygeln och eventuellt med lite precision. Det är det leder till. Så det är ingen konstigt att vi gör allt det här från marken, från ryggen med lösa tyglar och allt sånt. Så att man kan få mera samling, man kan få en mental samling, man kan få en emotionell samling. Så att hästen inte är lika stressad. Och man kan få en fysisk samling här. Så jag kan se om jag kan ta den här igen. Så jag kan få honom kopplat på mina ben. Att tänka i en cirkel. Så jag tar bara tyglarna bara till att säga att det är inte framåt. Du får testa något annat. Där var den. Där! Fattar han. Så är det honom själv som gör det. Men han måste liksom tänka in i. Nu är han lite... För det var en jätteläskig Harald här som han liksom var på. Så jag var lite... Jag tänkte jag ville rida lite till lite musik. Och visa lite grejer med honom här. Och sen så har jag 2 små överraskningar. Som förhoppningsvis kommer att gå rakt in i hjärtat på er.
Och så kommer jag visa en liten annorlunda form av lastning också.
Det här är Dusty. Min förhoppningsvis framtidige superhingst. Ge honom in en plåt. Fin liten goding. Sen tänkte jag faktiskt att ta in en ny, eller inte en ny, en annan liten karaktär som heter Rocky. Som också är en annan liten fis. Dusty här, han blir 1 år till juni. Och Rocky blir 2 år till juni. Och som ni kanske märker, Dusty han är redan nästan större än Rocky. Även om han är 1 år yngre. Men det är för att Rockys mamma är en väldigt liten, det är Faith. En väldigt liten häst. Och pappan är också en väldigt liten häst. Däremot Dusty är ju såklart kvinnan som skriker där ute, det är mamman. Det är Chica, den vita eller gula palomino-färgade korta sto. Och pappan är en korta hingst, så han är lite större. Så jag tänkte bara göra en liten fin uppvisning här till lite musik. Se vad man också kan göra när hästen är din partner, när hästen är din vän och när den vill vara med dig. Så om vi sätter på lite trevlig musik.
Så det här, det där som är grejen med allt Natural Horsemanship. Det är inte så mycket allt det som jag kanske kan med honom här. Men det är att skapa hästar som har så mycket självförtroende och som är så kunniga och kloka att de kan klara allt sånt här själv. Även om det sitter många rovdjur och kollar på. Det är det som är grejen med Natural Horsemanship och det är det vi vill sprida. Att, ja visst, jag kan göra det här men det finns massa här ute som också kan. Det är bara en fråga om man lägger på sig lite kunskap och lite inlärning. Ingenting annat. Så det är det jag vill... Det är det vi vill försöka sprida här i Hearts and Horses. Det är det vi står för. Att ha hästen som din partner. Vem tyckte Cash betedde sig som en partner för mig? Verkligen. Han hjälpte mig i allt. Han kunde även hålla koll på de två unga rackare. De två hingstar. Vanligtvis så har vi dem lösa här inne. Och de leker från de är här inne tills vi går ut. Med varandra de busar, bits och sparkar alltså. Nu är det lite fler människor så det kanske inte blir så mycket sånt. Men även när de lämnade mig så han var på direkt. Jag skulle bara fokusera på det. Jag skulle inte kommunicera på att stoppa och flytta dig. Det var, han hjälpte mig. Och det är det gäller. Det är det vi vill skapa så att hästen är vår partner. Så det var egentligen allt vad vi hade på programmet av uppvisningar och demonstrationer och förklaringar. Jag vet att det är någon av tjejerna som kommer att ta deras träningshästar, någon av de hästar som är till salu och ta dem in hit och leka lite med dem och sånt. Om det är någon som vill stanna och kolla på det och om ni har varit intresserade av någon hästar så är det kanske möjlighet för att ni kan se på dem, se dem röra sig, se dem göra någonting här inne också. Annars så kommer jag sadla av och gör redo för grillkväll ikväll. För det ser ut till att det blir riktigt fint väder. Så vi startar upp grillen och de som vill stanna, de kan stanna. Vedum finns inte så långt här borta härifrån. Så man kan åka ut och köpa lite grillmat om man vill. Så kan man komma och grilla. Och ha det trevligt och mysigt. Det är också en annan sak som vi står för. Att ha det väldigt avslappnat med allt vad vi egentligen gör. Var balanserade i livet, var balanserade med hästarna, var balanserade i det vi gör. Så det är det vi kommer att göra resten av kvällen.